tomtegubbar slå i glasen och låt oss lustiga vara. Och lite Ålen har funnits på jorden i miljoner år. Men idag är den klassad som akut utrotningshotad. Anledningarna till ålens kritiska situation är flera. Orsaken är bland annat vattenkraft, miljöföroreningar och fiske. Och idag är det fortfarande tillåtet att fiska ål runt om i Europa. Även här i Sverige. Och i södra Sverige finns så kallade ålagillen där man samlas som på en kräftskiva för att dricka snaps och äta ål. Och i Skåne ses traditionen som ett kulturarv. We're gonna have a kick-off booze. Och det drack ju folk i New York och på Manhattan och over all the country. Jag är son till en ålfiskare. Min far han heter Olof Persson och min farfar heter också Olof Persson. Och jag tog över här 87 och det var inte någon sorts högkonjunktur för ålen, tvärtom. Vi gjorde de 2-3 sämsta åren någonsin här på ålfisket. Och farsan han sa till mig, Påg, sa han, klarar du av sådana här år klarar du av allt. Och vi är fortfarande här i år, Maria. Ålfiskaren Honsa och hans fru Maria har anordnat ålagillen i över 30 år. De bjuder på rökt, luad och kokt ål. Honsa är en av 168 personer i Sverige som har fått licens för att fiska ål. Och ålen han fiskar upp är vuxen och på väg tillbaka till Sargassohavet, där den en gång föddes. Fast nu ska den dit få leka. Så ålen i sig tycker jag är fantastiskt. Det som händer på de här ålagillarna, och vi har ju sett Honsa nu också som verkligen bjuder på sig och gör så att vi ska trivas. Det finns ju en del kritik mot ålagillen. Vad tänker du om den kritiken? I alla sammanhang, om det är med fiskekvoter och det är öl och det är andra grejer, så är det väl bra att det uppmärksammas så att man har begränsningar och sånt. Men de yrkesverksamma för svenska ålfiskarna hoppas jag kommer att kunna fortsätta. Men om vi ska ha en chans att rädda ålen så måste alla fångster stoppas redan idag. Det säger Internationella havsforskningsrådet. Och förra året fiskade man totalt 175 ton ål i Sverige. Och Havs- och vattenmyndigheten uppskattar att det illegala fisket tar minst lika mycket. I Sverige ger man inte längre ut några nya fiskelicenser till ålfiskare, utan tanken är att fisket så småningom ska avveckla sig själv, eftersom de flesta ålfiskarna idag är i pensionsåldern. År 2008 tog Sverige fram nya regler för hur man skulle skydda ålen. Det kallas för ålförvaltningsplanen. Och idag är det Havs- och vattenmyndigheten som ska se till att planen följs. Ålförvaltningsplanen bygger ju delvis på att man ska minska fiskets påverkan och det minska dödligheten i vattenkraften. Och sen så bygger den också på stödutsättningar av glasål och så bygger den på att öka och effektivisera kontroll och tillsyn. Max Cardinale är Sveriges representant i ICES, det internationella havsforskningsrådet. Och han tycker att Sveriges hantering av ålen går emot vetenskapen. En förvaltningsplan som innehåller de två aspekterna då, alltså fisket plus återutsättning, strider emot våra råd. Vi gör ingen skillnad mellan svenska fiskare eller fransk fiskare eller andra fiskare. Vi bara gör att bedömningar när det gäller beståndsstatus, och eftersom det är så pass dåligt
Då ska fisket i sig bli noll. Även utplantering av glasålar, där man tar vilda små ålar från exempelvis Frankrike till Sverige, bör stoppas. Logiken är att eftersom allt ål som återplanterat kommer ifrån vildtillstånd, man måste fånga vild ål någonstans och sen återplantera någon annanstans. Och vi ser att man ska inte fånga vilda ål, man ska inte fånga ål överhuvudtaget. Då, alltså det är väldigt logiskt att det ska gälla också för återplantering. All in, ja. Ja, vi kan lägga ner den här kulturen. Vi kan ha det som sommarställe. Okej då. Och så jag dör inte för det. Men vi tycker ju att en sån här kultur, det är mest ett svenskt immateriellt kulturarv. Den finns ingen annanstans i världen. Varför ska man då lägga ner den när den inte är skadlig? Men det är ett kulturarv som bygger på att man fiskar en akut utrotningshotad art. Folk har för det mesta väldigt roligt här nere och så. Och vi försöker ju ha, jag vet inte varför allvarliga heller här med kris och problem och grejer. Utan, men, jag i alla fall försöker att hålla mungiporna uppåt. Sen kan man ju göra det och ändå peta in lite allvar. Enligt Havs- och vattenmyndigheten kommer utplantering av ål med största sannolikhet stoppas under 2022. Och nu är det upp till regeringen att avgöra om fisket ska få fortsätta. En gång till!